Bingolotto presenteras av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. Mio, möbler och heminredning. Och Audio Video, hemelektronik i butik och på nätet. Programledare Janne Bylund. Ja, hej och välkomna till Bingolotto ikväll. Och det är säkert så att vi har en hel del nya tittare och en del nya spelare också efter jubileumskvällen som var i torsdags. Och jag vill bara tala om att här när vi spelar bingo klockan 7 på 7:an, då kör vi en timme helt utan avbrott. Så det gäller att ni har kokat kaffe och gjort era toalettbestyr, för här kommer det gå i ett. Ikväll så spelar vi dessutom stjärnbingo med lite extra vinster. Ni kan vinna upp emot 100 000 kronor i kontanter. Och stjärnorna på scenen, det är inga mindre än The Playtones! Ja, och i torsdag så firar vi som bekant Bingolotto 20-årsjubileum. Jag hoppas att ni såg det. Det var många som såg det. Och då fick jag med mig faktiskt Loket Olssons gamla nostalgistege. Och det kanske inte var så många som han började ringa in på den, för ni han började ringa in på den redan i torsdags. Men jag tänkte jag ger er en kvart till att ringa in på den. Det är 099 315 90. Alla med lott kan ringa in 099 315 90. Och ni vet, ni kan vinna. Det är vitvaror, det är en iPad, det är en Segway och så är det en Volvo C30 värde 243 000 kronor. Så passa på att ringa in i alla med lott 099 315 90 som sagt. Och som vanligt, de vanliga bingo lottosöndagarna, så har vi fem bingofinalister här som ska spela på miljonhjulet till slut. Ni är hjärtligt välkomna. Ann-Britt Gustafsson, Rattfors, tycker om att väva mattor, pyssla i sommarstugan och plocka svamp. Ann-Britt prenumererar på bingolotter och stödjer Filipstads IF. Maria Ottosson, Holmestad, plasttekniker som tillbringar somrarna i sin amerikanare. Maria stödjer hjärt- och lungsjukas förening genom sin prenumeration av bingolotter. Elisabeth Johansson, Vishbo, industrimontör som ägnar mycket tid åt barnen. Elisabeth spelar innebandy i Vishbo IF som hon också stödjer genom sin bingolotto-prenumeration. Torbjörn Falkenlöv, Luleå. När han inte tar hand om sina tre cocker spaniels tittar Torbjörn gärna på sport. Genom sin prenumeration av bingolotter stödjer han IFK Luleå. Hans Gunnar Karlsson, Taberg. Hans Gunnars största intressen är älgjakt och golf. Han har också ett stort idrottsintresse och har själv idrottat mycket i sina dagar. Ja. Ni ska vara hjärtligt välkomna. Kul att se att det är så många prenumeranter som har tagit sig hit också. Att ni stödjer föreningar och organisationer. Det är trevligt att höra. Tre av er kommer att gå vidare till finalspelet. Ni tre som kommer att få bingo under kvällen. Och från finalspelet kommer en vinnare att utkristallisera sig som får stanna på miljonhjulet med chans på 3 miljoner. Lycka till! Och ni där hemma också har chans till många, många vinster. Här är lite grann vad ni kan vinna i ettans bingo. Placerar du markeringarna rätt i ettans bingo kan du se fram emot en ny fåtölj för 10 000 kronor. Och vill du ha mer av den varan ska du sikta på heminredning för 15 000 kronor. Är du istället sugen på resor i vinter kan vi locka med en storstadsweekend i London med allt från loppmarknader till storslagna musikaler. Skulle du föredra varmare breddgrader har vi en temaresa till Tanzania med bland annat safari i Serengeti och sol och bad på Zanzibar för hela 75 000 kronor. Våra gäster vid miljonhjulet, de spelar på en specialbricka och den som får bingo i första bingot går vidare till finalspelet. Men ni där hemma och vi övriga i studion, så här ser kvällens bricka ut, så att ni har full koll på den. Och nu tycker jag att vi stannar första siffran. Niklas 39. 3, 9. Olof 64.
6-4. Gustav 46. 4-6. Niklas 38. 3-8. Ivar 27. 2-7. Gustav 48. 4-8. Bertil 12. 1-2. Olof 74. 7-4. Gustav 57. 5-7. Bertil 10. 1-0. Olof 63. 6-3. Niklas 36. 3-6. Bertil 7, samtidigt som London dök upp. Och heminredning för 15 000 kronor. Gustav 54. 5-4. Olof 67. Man vinner en gepard. Det är inte dåligt. Tanzania känns bra. Niklas 43. 4-3. Sen får ni inte glömma bort att ni kan vinna julkalendern på en rad här. Bertil 9. Enkel 9. Här har vi julkalendern. Och vinner ni inte på den så kan ni köpa den i välsorterade butiker. Bara i välsorterade butiker. Ivar 30. 3-0. Ivar 29. 2-9. Niklas 34. 3-4. Gustav 50. 5-0. Bertil 5. Enkel 5. Får ni hålla koll på de lodrätta raderna också. Där kan man få bingo. Olof 72. 7-2. Var det bingo någon? Inte? Bingo! De ropar. Nu blir det bingo, Ann-Britt. Olof 73, 7-3. Och Ann-Britt fick bingo. Stort grattis, du har tagit dig till finalspelet. Tack. Ja, nu börjar de ropa så smått här i studion också. Men vi fortsätter snurra några siffror till. Tycker jag absolut. Jag är väldigt nära bingo nu. Gustav 60. 6-0. Bertil 2, enkel 2. Sådär, där blev det bingo. Stort grattis till er där hemma. Passa på att ringa in nu, 099 432 32 så får vi öppna luckor. Vi har ju färgfemman, kontanttolvan, sprängbanken. Sen har vi väldigt fina kontantvinster som gömmer sig bakom luckorna.
Och glöm inte heller att ni räknar de duttade stjärnorna heller. Det är ju stjärnbingo. Ju fler siffror som har en stjärna bakom sig som man kan dutta för, desto högre kontantvinst kan det bli. Upp till 100 000 kronor. Och grattis som sagt Ann-Britt. Vi syns senare i finalspelet. Ni övriga har ju chans under de två övriga bingospelen. Men nu är det dags för en av mina favoriter faktiskt. Biltolvan. Bakom Biltolvans luckor finns det kontanter för 10 000 kronor samt tre stycken Volvo C30 Flexifuel R-Design. Ring in och få chans att vända en av de 12 luckorna. Då blir vinsten din. Jajamän, ring in på 099 315 80 för chansen att vinna en Volvo C30. Passa på det tillfället. Det är en av fyra luckor som döljer en bil, så det är rätt så stor chans. Och alla kan ringa in 099 315 80. Men nu är det dags för grabbarna med olja i håret och med en julshow på Ronneby Brunn. Här är de, The Playtones! Playtones med nya skivan också, Rock and Roll is King, och Target är taget från den skivan. Och det är något speciellt med ståbas. Jag vet inte vad det är, men det blir ett otroligt gung med såna. Eller så har väl Freud någonting att säga till om stora instrument. Jag gillar en harpa också, tycker jag är rätt så läckert. Vi ska se om vi har några som har vunnit på ettans bingo. Hallå, hallå. Hallå. Hej, vad heter du? Göran Sjöberg. Göran Sjöberg som ringer en bit norrifrån, låter som. Ja, från Gävle. Ja, men det är ju nästan norröver, tycker jag. Välkommen. Ja, tackar, tackar. Du ska få välja en lucka. Ja, tack. 1-9. Ta 7. Tar du 7? Ja. Då markerar vi den lite försiktigt.
Jaha, såg du jubileumsprogrammet i torsdags? Jajamän. Jajamän. De såg rätt så fräscha ut ändå, de här gamla rynkiga programledarna. Visst gjorde de väl det? Ja, det tycker jag absolut. De har klarat sig bra faktiskt. De har gjort det, ja. Ja, ja. Har du spelat Bingolotto länge, eller? Sen de började. Åh, jösses, vad trevligt. Ja. Och du har följt med oss över till sjuan. Jajamän, det har jag gjort. Ja, det är härligt att höra. Ja. Men du, Göran, då kikar vi vad som döljer sig bakom sjuan. Ja, vad spännande. Jajamän, då vänder vi på den. Åh, färgfemman, Göran! Färgfemman, ja! Färgfemman! Ja! Det är klart att färgfemman ska gå till Gävle. Ja, men det är perfekt. Då är det bara att börja välja siffror mellan 1 och 25. Börja med 24. Börja med 24. Julaftons. Ja, det är dagen. Riktigt. Jag fyller år dessutom där. Jag fyller år på julafton? Nej, men 24. Ja, ja, inte november nu. Snart. Nej. Nej, okej. Vi börjar med hemelektronik för 15 000 kronor. Ja. Mycket bra start, Göran. Tackar, tackar. Ja, får fortsätta. Vi tar nummer 10. Nummer 10. Nu ska vi undvika de här lila siffrorna, hoppas jag verkligen. Ja. Jajamän. Resor, 10 000 kronor. Resor, 10 000. Jajamän. Det är bara bocka för. Så får du fortsätta. Fortsätter. Då tar vi nummer 19. Nummer 19. Åh, ska vi hoppa på en röding här? Hoppas på en. Det vore väl trevligt. Ja, vi tar en guling först. Vi tar lite hem och fritid för 15 000 kronor. Oj. Möbler och grejer. Här blir bra jul för dig om en månad det eller så. Det blir perfekt det här. Ja. Och en siffra till, eller två får du ta. Ja, nummer 6 är frugan här. Nummer 6 är frugan. Ja. Och det, henne måste man ju lyda. Eller så får du skylla på henne. Ja, jag får göra det. Åh, vi hoppas på en röd nu då. Nej, där blev det resor för 5 000 kronor. Men du hade ju redan resor för 10 000. Det hade jag ju. Jajamän. Så Göran, det blev resor för 10 000 kronor. Det blev möbler för 15 och hemelektronik för 15. Herregud. Alla tider. Tack så bra för att du ringde, Göran. Och tack för att du spelar. Hej då. Det var jävligt det. Nu ska vi se vart vi har kommit någonstans. Hallå, hallå. Ja, hejsan. Hej, det är killarnas kväll ikväll. Vad trevligt. Vad heter du? Jag heter Ingemar Larsson. Ingemar Larsson, och ringer från? Jag är uppe från Särna, Norra Dalarna. Norra Dalarna. Hjärtligt välkommen, Ingemar. Hej, man. Då ska du få välja en lucka av mig. 1-9, men sjuan är tagen. Då ska vi se. Då tar vi nummer 6. Nummer 6. Då markerar vi den lite försiktigt. Så där ja. Har du gjort i helgen då? Ja, det är inte mycket heller. Inte mycket. Snön har inte dykt upp där än uppe i norra Dalarna? Nej, ja, det kom lite grann för över en månad sedan, men det gick bort direkt. Jaså? Är det som de säger att det ska bli en mild vinter i år, eller vad tror du? Ja, det verkar så. Ja, dåligt med skidor. Åker du skidor mycket? Ja, det är dåligt med det. Det är dåligt med det. Men du gillar idrott i alla fall? Ja, det gör jag. Ja, härligt. Då tar vi och kikar, Ingemar, vad som döljer sig bakom lucka nummer 6. Det låter bra det. Ja, du får 25 000 kronor av mig. Tack för det. 25 000 kronor i kontanter, det passar väl utmärkt, va? Det låter väldigt bra det, ja. Det blir mycket julklappar, hoppas jag. Ja, det blir det säkert. Ja. Tack så mycket för att du ringde. Ha det gott. Ja, hej då. Tack. Hej då. Ja, ja, hej. Ja, vad härligt. En färgfemma och 25 000 kronor i kontanter till Ingemar i Kärna. Stort grattis, men nu tycker jag väl det är dags att vi spelar tvåans bingo. Kolla här vad ni kan vinna. Tvåans bingo öppnar med en resa till Gran Canaria med sol, bad och skiftande natur. Vill du hellre koppla av i hemmet erbjuder vi en möjlighet att möblera om i vardagsrummet till ett värde av 20 000 kronor. Och om det är så att tvättutrymmet behandlas lite styrmoderligt hemma vid så kan ni med lite tur piffa upp det för 25 000 kronor. Varma stränder, god mat och trevligt folk möter er om ni prickar in en Thailandsresa för 30 000 kronor. Och avslutningsvis i tvåans bingo har vi bingofinalen som garanterar er en plats vid miljonhjulet och chans på 3 miljoner kronor. Jajamän, håll koll på miljonhjulet och våra fyra bingofinalister. En av er ska ta sig vidare till finalspelet. Lycka till! Och lycka till där hemma, så stannar vi i första siffran. Ivar 16, 1-6. Olof 67, 6-7. Niklas 31, 3-1.
Niklas 39. 39. Ivar 25. 25. Bertil 6. Enkel sexa. Olof 61. 61. Gustav 55. 55. Det är bingofinalen, ni har chans. Vinner ni på den raden så är ni garanterade en plats här hos mig. Ett vardagsrum för 20 000. Ivar 18. 1-8. Och Gran Canaria. Bertil 2. Enkel 2. Olof 65. 65. Thailand, det ser varmt ut. Gustav 56. 56. Ivar 26. 26. Bertil 3. Enkel 3. Niklas 45. 45. Olof 70. 70. Niklas 41. 41. Olof 63. 63. Ivar 24. 24. Gustav 46. Bingo! 4-6. Var det Maria som fick bingo också? De ropade i studion också. Stort grattis Maria, då tar vi dig till finalspelet. Men vi andra, vi fortsätter spela som om ingenting har hänt. Bertil 15. 1-5. Men nu börjar de bli kaxiga i studion. Det är så mycket dopade brickor. Olof 75. 7-5. Niklas 33. 3-3. Och där blev det bingo. Vare sig man vill det eller inte så är det färdigt spelat där. Stort grattis ni som har fått bingo där hemma. Och passa på nu att öppna luckor. Vi har ju väldigt fina. Vi har 12 kvar. Vi har spränga banken och en färgfemma kvar också. 099 432 32. Stort grattis Maria. Vi syns lite senare. Och ni har fortfarande chansen, ni tre övriga bingofinalister. Och glöm nu inte att ringa in på biltolvan också. Ni har chansen att vinna en Volvo C30. Ring in på 099 315 80. Alla med lott får ringa in. Här ser ni den bakom var fjärde lucka ryms. Bakom biltolvans luckor finns det kontanter för 10 000 kronor samt tre stycken Volvo C30 Flexifuel R-Design. Ring in och få chans att vända en av de 12 luckorna. Då blir vinsten din. Så där ja, kom ihåg att ringa in på biltolvan alltså. Men nu har det blivit dags för nostalgistegen. Hallå, hallå, vem har vi med oss? Maj-Britt. Hej. Sundsvall. Maj-Britt från Sundsvall. Ja. Vad trevligt att du ringde in.
Är det det? Ja, det tycker jag. Är du lite nervös eller? Nej, inte alls. Nej, men vad skönt då. Men det är första gången man har kommit fram. Ja, men då var det väl på tiden att du får spela på en sån här fin, gammal nostalgistege. Såg du programmet i torsdags? Ja, det gjorde jag. Ja, men vad trevligt. Men du, då ska vi börja spela den här nostalgistegen. Och jag är så pass snäll. Du ser i tvn hur den ser ut så att du vet att vi ska vandra uppåt. Det finns alltså vissa luckor där det står stopp och då är det färdigspelat. Och så börjar man nerifrån och så går vi uppåt och så blir det finare och finare vinster. Men vi gör som så. A öppnar vi på en gång. Ja. Och där har du kaffe för ett helt år. Oj. Jajamän. Det tackar man för. Ja, det är perfekt. Så vi kommer hem och så fyller vi upp ett badkar med kaffe så att det räcker året ut. Nej då, nej då, ingen fara. Och vi gör som så också. B eller C, där har vi ingen stoppskylt heller. Utan där finns det fina priser på varje bokstav. Så välj B eller C. Ja, då tar jag B. Du tar B som B. Bertil? Som är Bertil, ja. Jajamän, då öppnar vi den. Då har du hem och verktyg för 10 000 kronor. Jaha. Jajamän, kaffe och hem och verktyg. Och nu är det ju D, E eller F. Och bakom en av de här luckorna så är det en stoppskylt och då är det färdigspelat. Jaha. Så att... Ja, men då tar jag E. E som Erik? Ja. Kika lite försiktigt. Och så vänder vi upp. Då är det vitvaror för 25 000 kronor. Kyl, frys och spis och andra grejer. Och då går vi vidare upp. Och här finns det två stoppskyltar. Det är lite tråkigt, men priserna, vinsterna blir ju ännu finare. G, H, I eller J? Då tar jag J, som är Jakob. Som är Jan, tycker jag. Men jag håller med. Då öppnar vi den och så kikar. Och, nej. Tyvärr blev det en stoppskylt där, Maj-Britt. Jaha. Men i alla fall, du har vunnit kaffe för ett helt år, hem och verktyg för 10 000 kronor och vitvaror för 25 000 kronor. Stort tack, grattis, Maj-Britt. Hej då. Hej. Ja, och i torsdags så hade vi även Lokets bästa i tvåans bingo där man kunde vinna resultatet i en häst som Loket hade valt. Och hästen heter Guardian Rose och den tävlade i lördags. Och jag tror att vi har bilder på den också. Kom han trea så fick man 50 000. Tvåa så var det 75 000 kronor. Och vann hästrackaren, då skulle man få 100 000 kronor. Och tror ni inte på det att hästrackaren ändå vann? Så att ni som hade bingo på den raden, ni fick alltså 100 000 kronor. Stort grattis! Loket kan man lita på i alla fall. Han valde rätt häst. 100 000 kronor, ni som hade bingo på den raden, Lokets bästa. Vi får hitta på någonting och ta hit Gunde som inte kunde vara med. Gundes bästa och ordna någonting sånt också. Och några av er minns väl också Bingolottos jubileumsresa som gick i höstas. Och vi ska göra om den jubileumsresan, en vårresa till Turkiet. Och se här är det fina bilder. Värme, sol, bad, god mat. Vi ska lotta ut det till två personer, två vinnare, till ett värde av 24 000 kronor. Och Lotta Engberg kommer att vara på plats, Arvingarna spelar och en programledare som heter Jan Bylund kommer att dyka upp också. Två stycken vinnare, 4651. Serienummer, lottnummer 41 441. Och en till vinnare som har 4652. Och lottnummer, han jag knappt se, 46349. Stort grattis till ni som har vunnit den resan. Och är ni intresserade av att följa med så finns all information om den här vårresan som går 28 april. Den finns på bingolotto.se. Det är givetvis Sverige vi spelar. Nu ska vi se om vi har någon vinnare med i tvåans bingo. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Therese Forsberg. Therese som ringer ifrån? Mullsjö. Från Mullsjö? Åh, det är spontan applåd i studion. Det är många som känner dig. Då ska du få välja en lucka av mig, Therese. Ja. Vilken tar du? Vilka nummer har du? Jag har 1, 2, 3, 4, 5 och 8 och 9. 8. 8. Då markerar vi den lite försiktigt. Sådär. Såg du jubileumsprogrammet i torsdags? Jajamän. Jajamän. Ja, vad tyckte de programledarna? De såg fräscha ut. Ja, det är klart. Och roligt att se. Alltså, Loket håller stilen alltså. Ja. Han är snabb i munnen så det står härliga till. Ja. Och nu har vi fått lära oss hur vi ska uttala också när vi läser numren. Han tillrättavisar både mig och Lasse Kroner under programmet.
Men nu ska vi se vad du vinner för någonting, Therese. Vi öppnar lucka nummer 8. Ja. Och där har du vitvaror för 20 000 kronor. Wow. Kyl, frys, disk. Ja, vad du vill för någonting kan du välja. Mikrovågsugn eller ja, pannor. Jag vet inte om kocken ingår, men jag skulle behöva det i alla fall. Stort grattis, okay. Therese. Ja, tack ska du ha. Hej då. Hej då. Vitvaror för 20 000 till Mullsjö alltså. Vi har någon fler vinnare med oss. Hallå, hallå. Mm, hallå. Hej, vad heter du? Margaret Lind. Hej Margaret, vart ringer du ifrån? Ifrån Sunnemo. Sunnemo? Ja. Ligger det nära Sunne då eller är jag helt fel? Nej, det är ungefär. Det är ungefär i de trakterna? Ja, det, ja, vad kan det vara? 5 mil därifrån. Ja, ja. Ja, men det är nära. Ja. Då ska du få välja en lucka av mig, Margaret. Ja. 1, 2, 3, 4, 5 eller 9? 4. 4? Ja. Då markerar vi den lite försiktigt. Ja, vad tror du om vintern då? Ska det bli någon snö? Mm, ja, det blir det nog. Det blir det. För er där uppe i alla fall. Ja. Härligt att höra. Ja. Vi vänder på lucka nummer 4, Margaret, och så ser vi vad som döljer sig bakom den. Ja. Det blir färg 5, Margaret. Oj, oj. Oj, oj, oj. Nu är det färg 5 för dig. Och då får du börja välja och ja, plocka siffror helt enkelt. Ja. Vad ska vi inleda med? Ja, 4. 4? Ja. Ska vi kika lite försiktigt på den som döljer sig bakom. Ja, vilken bra start. Mat för 50 000 kronor. Oj. Va? Du kan tänka dig det julbordet. En väldigt bra start. Ja. Härligt. Jajamän. Då får du fortsätta. Då vi se. 12. 12. Du väljer noggrant. Det... Finns det någon taktik bakom eller? Jag vet. Nej. Kanske. Ja, kanske. Nej, men titta vilken otur. Ah. Va? Mat för 10 000 kronor, den vänder vi tillbaks. Ja, men jag är nöjd ändå. Ja, det hoppas jag. Mat för 50 000 kronor, det borde bli ett rejält julbord och förhoppningsvis påskägg också. Ja, ja. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Ha det så bra i Sunnemo. Ja, tack. Hej då. Hej. Och så ska jag ta och påminna om att biltolvan har ni kvar att ringa in på. Det är 099-315-80 och nu har ni 1 minut på er att ringa in på den. Och bakom var fjärde lucka så döljer sig en Volvo C30, så passa på att ringa in. Men nu är vi framme vid treans bingo och här är lite grann av vinsterna. Kvällens sista bingospel bjuder på saker till hemmet. En induktionsspis för 15 000 kronor eller en projektor som visar full HD-signal till ett värde av 20 000 kronor. En resa finns även i treans bingo, vad sägs om Lanzarote för 15 000 kronor. Som avrundning på kvällens duttande har vi kastat in en kontantvinst på hela 100 000 kronor, skattat och klart. Och dessutom en Volvo V60 D3 Momentum till ett värde av 340 500 kronor. Ja, den av mina kära bingofinalister som får bingo nu är den som kniper sista platsen i bingofinalen. Och ni där hemma, passa på att räkna hur många duttade stjärnor ni har. För får ni bra antal stjärnor där så har ni 100 000 kontant. Men nu kör vi igång treans bingo och stoppar första siffran. Gustav 60, 6-0. Bertil 3, enkel 3. Gustav 52, 5-2. Ivar 21, 2-1. Olof 74, 7-4. Ivar 22, 2-2. Bertil 11, 1-1. Niklas 41, 4-1.
Bertil 7. Enkel 7a. Olof 66. 66. Sen är lite grann om det ni kan vinna i treans bingo. Even 18. Etta 8. Lanzarote. Den är ju fin att vinna. 100 000 kronor i kontanter. Niklas 40. 4-0. Mannen på cykeln ingår inte. Niklas 37. 3-7. Olof 61. 6-1. Och inte minst en bil. Olof 62. Nu har jag 4 på raken. Bertil 13. 1-3. Niklas 44. 4-4. Ivar 26. 2-6. Olof 75. 7-5. Ivar 24. 2-4. Niklas 32. 3-2. Niklas 39. Ja, så Torbjörn fick bingo på 39. 3-9. Stort grattis Torbjörn, du har tagit dig vidare till finalspelet. Vi fortsätter snurra fler siffror så att fler får bingo där hemma i stugorna. Gustav 48. 4-8. Gustav 50. 5-0. Och där var det färdigt. Ni som har fått bingo, passa på att ringa in nu. 099 432 32. Vi har ju spränga banken kvar och 12:an har vi kvar och en hel del fina kontantvinster bakom luckorna. Så ring in 099 432 32 om ni har fått bingo. Återigen stort grattis Torbjörn. Tack ni övriga, Hans Gunnar och Elisabeth, för att ni kom hit och ställde upp. Kul att ni spelar också. Ni ska få blomster och 5000 kronor i kontanter får ni med er också. Och även bingolotter till nästa söndagens program. Trevligt, trevligt. Och ni som inte har fått bingo har fortfarande chansen. Det är ju så, på bingolotter så är ju alla vinnare. Frispelet har vi ju kvar. Ring in på 099 315 45. Alla med lott som inte har fått bingo alltså. Ha en telefon i närheten. Ring in 099 315 45. Och som sagt, vi har en hel del fina luckor kvar. Spränga banken har vi, 12:an har vi och en massa annat. Och nu hör jag att det är någon som ringer som vill prata med mig. Då måste vi höra vem det är. Hallå, vem har vi med oss? Det är Inger Lindsjö Gustafsson från Järfälla. Från Järfälla. Kul att du kunde ringa in. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Du ska spela biltolvan med mig. Ja, jätteroligt. Ja, ser du den bakom mig här? Ja. Så är det 3 bilar och så är det 10 tusingar så det står härliga till. Jag ska ta och blanda dem för dig så jag är lite elak. Okej. Så där. Och nu ska du välja en lucka och det som döljer sig bakom den här luckan, det får du. Jag tar nummer 11 då. Nummer 11. Okej. Okay. Inger, håll i hatten, då vänder vi på 11 och ser vad du har vunnit för någonting. Tackar. 10 000 kronor. Tack så mycket. Passar väl bra till julhandeln, hoppas jag, Inger. Det passar jättebra. Härligt att höra. Hälsa Järfälla. Ja. Hej då. Tack, hej. Tack för att du ringde. Hej då. Jajamän, biltolvan gick ut alltså. Men nu är det dags igen för The Playtones!
Yeah, it's too late. My baby's already gone. She's gone. It's too late, my baby's already gone. It's too late, and my baby's already gone. Yeah. The Playtones, mina damer och herrar. Nu har vi några vinnare i treans bingo. Hallå, hallå! Ja, hej. Ja, hej, vad heter du? Jag heter Helena Lax. Helena Lax som ringer ifrån? Sundsvall Alnö. Sundsvall Alnö, ja det var viktigt att lägga till det så att det inte var i centrala Sundsvall, eller hur? Ja, det ja, precis. Men vad roligt, en till från 060-området. Ja. Då ska du få välja en lucka. Ja, vad var det kvar nu? Vi hade 1, 2, 3, 5 och 9. Då tar jag nummer 5. Nummer 5, då markerar vi den lite försiktigt, så där. Ja, är du idrottsintresserad? Så att du stödjer någon förening eller så när du spelar bingo? Ja, vi stödjer Arne IF. Och de sysslar med? Med fotboll. Ja, vad trevligt. Ja. Då ska vi ta Helena och kika vad du har vunnit bakom femmans lucka. Ja. Och en weekend till London. Vad bra. Jajamän. Då får du åka till värde 15 000 kronor. Där har du pubbarna, du har shoppingen, du har maten och du har upplevelserna och showerna inte minst. Ja, det låter trevligt. Jajamän. Stort grattis, Helena. Ja. Hej då. Ja, hej. Och så ska vi ha en till telefonör med oss. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Alf Hellberg. Alf Hellberg som ringer ifrån? Södertälje. Från Södertälje. Hjärtligt välkommen. Ja. Tackar. Du ska få välja en lucka. 1, 2, 3 eller 9? 3 tar jag då. Du tar 3. Låt lite försiktig. Ja. Ja, men vi ska se vad som döljer sig bakom treans lucka i alla fall för Alf i Södertälje. Vi öppnar den på en gång helt enkelt. Ja, och du ska få spränga banken du! Ja. Och spränga banken går ut som följer. Jag hoppas att första luckan är öppen för den är du garanterad att ha vunnit. Så du har 10 000 kronor garanterat. Men nu Alf, nu ska du välja en färg på en av de här nycklarna. Och förhoppningsvis så öppnar den här och då har du vunnit 25 000 kronor. Vad är det för färg jag får välja på? Ja, det är blå, grön, gul eller röd. Då tar jag blå. Du tar blå? Ja. Det finns en nit. Nyckel av de här. Så där. Och så känner jag lite grann. Och så vrider jag. Åh, jajamän. Den öppnar sig, Alf. Hej. Så då har du vunnit 25 000 kronor. Okay. Och där ligger det fyra nycklar också. Blå, grön, gul eller röd. Och nu är det två nycklar som funkar upp till 50 000 kronor. Så vilken färg tar du? Röd, gul, grön, blå? Då tar jag en grön. Då tar du en grön. Då håller vi andan och kikar. Ja. Börjar bli svettig själv, det känns... Ja. Jajamän, det gick upp där också. Ja, ja. 50 000 kronor har du vunnit hittills. Hallå, ja. Och för sista steget upp till 100 000 kronor, då ska du välja en nyckel. Men nu är det tre nitnycklar och bara en som går till det här låset. Gul, grön, röd eller blå? Då tar jag gul. Då tar du gul. Du är helt säker. Oh, nu håller vi tummarna. Du har 50 000. Då ska vi känna bara. Oh, den gick upp! 100 000 kronor! Oj, oj, oj. Stort grattis! Tack så mycket. Tack. Jag skickar de här pengarna så fort som möjligt så hoppas jag att du får en underbar jul och påsk. De här pengarna räcker länge. Det gör det säkert. Tack så hemskt. Ha det gott. Hej då. Hallå, hej, hej. Ja,
100 000 till Södertälje, det var härligt att höra. Och för er som inte har fått bingo, kom ihåg att ringa in på frispelet. Vi har ju 12 vann kvar och där ligger det ju en bil. Och så har vi kontanter bakom övriga luckor också. Så ring in på frispelet 099 315 45. Bilar och kontantvinster finns som sagt. Men nu spelar vi finalspelet. Hugaligen, nu är det spännande. Eller vad säger ni? Ja. Hjulet har börjat snurra. Nu ska det utkristallisera sig. Vem av er ska få stanna på hjulet med en chans på 3 miljoner? Vi ska spela tärning. Här har vi det. Och den person, den dam som fick bingo i ettans bingo ska få inleda. Så att du får börja med att skaka och hålla koppen över det. Ann-Britt som får börja. Varsågod och vänd. En tvåa. Maria som fick bingo i tvåans. Varsågod, vän. Och du var en försiktig general, en sexa. Och Torbjörn. Trea. Han trodde en trea. Varsågod, vän. En trea! Han är synsk. Och den som hade högst siffra i ettans omgång får inleda. Det är Maria. Då får du inte ta i sex. Och en tre. Och tänk då på att en femma, då får du 11 och miljonhjulet är ditt. Men får du en sexa så är du tyvärr tjock och ute ur spelet. Du får välja om du stannar eller vill fortsätta. Nej, jag fortsätter. Du fortsätter. Du är en gambler. När man är här så. När man ändå är här, precis. Varsågod och vänd. En fyra dök upp. 10, Torbjörn. Varsågod och skaka. Riskfritt för dig. Varsågod och vänd. En tvåa. Ja. Och Ann-Britt, varsågod. Du sitter ju säkert också. Utan det är mer positionering inför tredje omgången. Varsågod och vänd. En fyra. Så Maria har 10, Ann-Britt har 6, Torbjörn har 5. Och Maria, du har högsta siffran. Hur gör du nu inför sista omgången? Du kan välja att slå. Får du en etta så får du miljonhjulet. Men får du allt över, då är du ute. Jag stannar väl då. Du stannar. Ja, det låter som ett riktigt beslut. Då är det Ann-Britts tur som har 6. Måste ju slå för att försöka nå. Och då är det en femma som gäller för Ann-Britt. Varsågod och vän. En tvåa. Nej. Tyvärr, då är det Torbjörn kvar och då är det en sexa som gäller. Han ser fokuserad ut så det står härliga till, men det är en sexa eller inget som gäller. Varsågod och vän. En femma, så nära. Men det betyder eftersom Maria fick 10 först så är det hon som har fått miljonhjulet. Vi ska spela miljonhjulet. Och nu gick det in i kroppen också. Stort tack ni övriga, Ann-Britt och Torbjörn, för att ni ställde upp. Ni kommer att få 10 000 i kontanter, ni kommer att få blomster och ni får även bingolotter med er till månadsfinalen. Och vi syns senare, Maria, när vi ska snurra på miljonhjulet. Men nu tror jag vi har en final. En frispelare, finalspelare har vi haft. Nu är det frispelare som gäller. Hallå, hallå! Ja, hallå, ja. Hej, vad heter du? Jag heter Karl-Erik Jakobsson i Kristahamn. Oj, det gick fort att säga, men du ska vara hjärtligt välkommen i alla fall. Ja, tackar, tackar. Ja, då är det låda 1, 2 eller 9. Ja, det ska vi se här då. Vilken ska vi kolla lite här då? Mm. Har du någon favoritsiffra? Vi slår väl nummer 2 va? Ja, jag vet inte, men vi markerar den i alla fall. Vi klipper 2an där, ja. Ja, och så öppnar vi den på en gång tycker jag. Så ser vi. Vi är ju nyfikna rackare bägge två, hör jag. Absolut. Och det är 12an, Karl-Erik. Bra jobbat. Nu är det roliga grejer. I kväll är 12an laddad med kontantvinster. Cyklar, en resa till Teneriffa, 3D-tv, mat, vitvaror och heminredning. Resor till Thailand, Mexiko och Barbados. Sist men inte minst, en Volvo C30 R-Design värd 243 400 kronor. Ja, Karl-Erik, då ska vi öppna en av de här luckorna och det som döljer sig bakom den, det får du av mig. Det är jag fel, det ser vi fram emot. Ja. Vilken siffra vill du ha? Mellan 1 och 12? Ja, hörru, du klipper väl till med nummer... Ja. Vi drar till med 11. Nu, vi drar till med 11.
Nu blir jag nyfiken. Hovaligen, vad spännande. Och vi vänder. Ja, hörde du, det här blir nog bra inför julen och en bit framöver också. Bli försiktigt nu. 20 000 kronor i kontanter. Så jag skickar hem 20 000 riksdaler till dig. Jag hoppas att det funkar. Det är ju kanon. Tack för att du ringde. Här säger Lenor. Jajamän, ha det gott. Hej då. Jag är glad en rackare. Då så. Undrar om vi inte ska ta och spela miljonhjulet nu. Ja, usch, nu är det spännande, va? Ja. Ja, hjulet har börjat snurra och du ser där är 3 miljoner. Och så har vi en massa enmiljonare. 2 miljoner är grön och fin också. Vad tror du? Vet du vad du ska göra med pengarna? Nej, jag har faktiskt inte funderat så långt, men det kommer vi nog på något. Det kommer du nog få något. Det absolut minsta du kan vinna i alla fall, det är 100 000 kronor kontant, skattat och klart. Mm. Så det är bra förutsättningar. Jajamän. Men nu tar vi, tycker jag, och stannar hjulet, får vi se vart vi landar någonstans. Där är det tryggt. Då stannar hjulet, 3 miljoner kommer förbi och flärpen går väl ut här så småningom. Jajamän. 2 miljoner passerar oss, 1 miljonen. Här kommer 3 miljoner i rätt så bra fart förbi oss. Vi har 500 000, här är en 1 miljonare. Nu får den jobba lite grann. Nu ser det väl. Stopp nu här, stopp. Nu ska vi se. Vart stannar den någonstans? 750 000 kronor. Nu ska vi se. 750 000 kronor. Har du det? Jag ska be att få låna din rygg och skriva så mycket pengar till dig. 750 000 kronor. Det är ju underbart. Ja, det kan man säga. Ja, ja, precis. Och du som inte visste vad du ska göra med pengarna, men nu har du i alla fall 750 000 kronor här. Tack så mycket. Blir någon bra resa eller någonting. Stort grattis. Tack så mycket. Här kommer lite blomster och lite champagne också. Ja, i förra veckans ringchansen så låter vi ut en resa till Thailand värd 30 000 kronor. Och den glada vinnaren är Gunnel Torbensson från Ellös. Och grattis säger vi till henne. Och vi tackar för ikväll. 750 000 kronor har gått ut. Jag tycker det är helt fantastiskt. Missa inte nästa vecka, då är det månadsfinalen. Extra mycket kontanter, extra mycket bilar och så har vi Nanne Grönvall på scenen också. Och för nytillkomna tittare som har sett det programmet för första gången. Vi kör klockan 7 på 7:an. 1 timme helt utan avbrott. Det är faktiskt otroligt bra. Sen avslutningsvis, lite tråkigt, men vi från Bingolotto och Folkspel skulle vilja skicka en hälsning till de nära och kära. Till Lasse Brandeby som tyvärr har gått bort. För alla oss som har jobbat med honom och känt honom så är det som att ha förlorat en riktigt god vän. Och för alltid så kommer han att vara Bingolottos egen hustomte. För det har han varit många gånger. Vila i frid, Lasse Brandeby. Tack för ikväll. Bingolotto presenterades av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. Mio, möbler och heminredning. Och Audio Video, hemelektronik i butik och på nätet.